Let's go! Hej! Sista chansen. Åh, ej, ej. 10 lax, det är ju 20 lax ifall han sitter nu. Nej. Ja. Det är bara två råd sak, Åh jävlar, jag fick rysningen. Men är det inte 10x på det här nu? Och nu blir det 10x. Oh my fucking god. Kolla nu. Oh my, kan han backa bakåt? Kan han bara snubbla i duschen, halka bakåt eller? 8, jag tror inte jag säger något nummer va? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 80x! Oh my god! Hur fan är det? Hallå Youtube! Alltså det är inte dåligt heller. Två Herregud.